Du känner säkert till att när du har en PowerPoint så kan du gå till fliken Design och välja mellan olika utseenden för den PowerPointen. Förutsättningen för att det här ska funka bra är att du har hållit dig till en mall när du skapade PowerPointen. I så fall kommer den nya mallen förhoppningsvis att kunna tolka. Men tänka sig vad gött det hade varit att ha precis de mallar du har nytta av här uppe bland de som går att välja på. Det finns faktiskt ett sätt att göra det. Jag tar och stänger den här presentationen just nu för jag ska öppna den igen när jag har lagt till mitt nya tema. Och tricket är oerhört enkelt. Du behöver bara se till att du har en presentation öppen som har det utseendet som du vill använda. Och sen går du till Design. Och här klickar du på neråtpilen vid alla de här alternativen. Och så väljer du att du vill spara det aktuella temat. Du behöver inte leta upp någon plats att spara det på, för PowerPoint vet själv var det är bäst att spara. Det enda du kan behöva göra är att skriva ett namn för temat. Jag väljer att kalla min för HKR 2023 och så sparar jag den. Nu tar jag och öppnar den där presentationen som jag vill ändra på. Jag hittar den här och så går jag in på Design. Och nu finns temat som jag sparade här. Jag tar och klickar på det så har jag direkt förändrat min presentation. Det du kan behöva kolla på när du byter mellan olika teman, det är att teman kan ha delvis olika layouter. Och så blev det för mig här. Jag går tillbaka till startfliken och när det gäller just min startsida så vet jag att det finns en bättre startsida i det här temat. Så då väljer jag layout och så hittar jag den startsida som jag ville använda. Och sen är jag glad och nöjd och kan spara min presentation. Och varje gång jag öppnar PowerPoint så kommer jag ha det här temat tillgängligt om jag går till designfliken.